Jag prövar att tala ur en mikrofon när jag presenterar den musik som jag ska spela. Jag hoppas att ni kan förstå vad jag säger, sen om det lyder lite svensk vid ord här. Men jag har tänkt spela musik med temat vatten. Så alla de här tre stycken har något med vann att göra. Och det första stycket är av Rachmaninoff, Sergej Rachmaninoff. Man ska inte tro på grund av allt det förfärliga som sker nu i världen att Ryssland alligevel inte är en kulturnation som har levt en massa kultur med litteratur och konst och musik. Och Rachmaninoff, han bodde ju större delen av sitt liv i USA. Men han längtas ju på en måde tillbaka till sitt land. Och det märker man också i hans musik. Det första stycket är opus 16 av Rachmaninoff. Och han kallar det Moment Musical, alltså en fransk titel. Det betyder musikalske ögonblick. Och jag har valt ett av de här sex stycken som ingår i den serien. Alltså han prövade att benytta gamla klassiska former, musikaliska former. Så det här stycket är en barcarolle. Och barcarolle, det betyder alltså att man tar en tur på vattnet med en båt. Tänker man alltså på gondolerna i Venedig. Så det är alltså att man så alla de här stycken är ju vann på en mer vänlig måde. Det är inte det med överspannelse och den slags. Så det är barcarolle. Man ska alltså tänka sig att det är en stämning när man kommer på vattnet.